Kan du beskriva lite kring din film? Absolut. Min film är en dokumentär som handlar om idrottsföräldrar, speciellt då fotbollsföräldrar, som lägger press och krav på sina barn att lyckas så som de har gjort inom deras bransch eller idrott som de själv har lyckats i. Varför gör du den här filmen? Det var att utveckla min relation med min pappa som hade en historik inom fotboll och blåvitt. Och jag som inte blev en atlet kände att jag ville utforska den relationen mellan oss och hans syn på att jag inte blev fotbollsspelare. Eller att jag utforskade något mer konstnärligt eller något sånt. Men det fick man höra även utomstående också. Men han var ju ändå på matcherna och man känner ju att om man ändå var son till en som hade utövat en idrott på hög nivå så kände man ju även att man hade krav på sig hemifrån. Han kanske tyckte det. För mig var det inget speciellt. Min pappa just spelade i fotboll. Utan för mig var det ju alltid farsan. Mina andra kompisar kanske tyckte att det var lite coolare att ha en förälder som hade varit lite halvkänd, eller man ska säga. Men för mig har det ju inte varit något speciellt. Utan det har ju bara varit en del press på mig då. När började du med idén och sen att producera och göra den klar? Ja, idén från början var ju något helt annat. Jag ville göra om fotbollssupporterkultur. Men så utvecklades idén och tänkte jag att det här ämnet kan jag liksom utforska mer. Ja, det måste ju varit runt våren 2017 så jag började och filmade lite. Gjorde intervju med min farfar som också spelat i blåvitt. Och pratade med hans relation med pappa. För det var liknande den relationen jag har med min pappa då. Så runt där ungefär. Hur stor produktionskostnader var det här då? Väldigt liten. Eftersom jag ändå hållit inom familjen och allt där inom Göteborg, där jag själv bor och tagit hjälp av vänner och så har jag ju hållit en. Det är ju i stort sett bara mat- och bensinkostnader i stort sett som har drivits den här filmen. Så det är ju inga större bidrag som har liksom gått in där. Är det din första film? Nej, det är min andra. Första var en kort spelfilm. Så det här är min första dokumentärfilm. Vart tar du vägen efter det här då? Jag håller på att utveckla en kort skräck eller thriller som faktiskt börjar filma inom närmaste månaden om jag har tur. Så vad det leder därefter vet man aldrig.